Miljöpartiets partisekreterare Märta Stenevi ger sig nu in i kampen om vem som ska efterträda språkröret Isabella Lövin. Stenevi säger till radions ekoredaktion att hon tror sig kunna bidra med ett större självförtroende för partiet. Därmed är hon en av fyra som hittills meddelat att de kandiderar till språkrörsposten. Och Lövins efterträdare ska väljas på partikongressen i januari.